Okej, Lotta, idag ska vi köra ett tufft pass med lite styrka och löpning i mellanövningarna. Vi börjar med totalen. Gå ner hit, ner med armar, upp och så upp, hopp. 10 stycken, nu springer vi 30 sekunder. Kommer tillbaka, kör fällkniven, mage, upp, ner, 15 stycken. Fort som tusan, sedan springer vi bort, tillbaka. Armar kör vi sen. Armhävning. Emellan kör vi. Möter arm och ben. Nu springer vi. 30 sekunder. Tillbaka. Sedan kör vi. Jag kör upphopp. Den här varianten. Medan du som har lite problem med knäna. Kör utfallsteg. Ja, sist. Springer vi. 30 sekunder. Tillbaka. Sista övningen, vristhopp. 10 stycken. Sen gör vi det här 3 varv. Okej. Ja, nu kör vi då.